Hejsan, Anders Tedestrand heter jag. Jag har spelat in en hel del videos där jag presenterar den nya modell för behandling av psykiska problem och missbruksproblem som jag har skapat genom en lång process, bland annat genom egen erfarenhet och en hel del andra kunskaper som, som jag har lyckats strukturera ihop till en karta. Jag har nu försökt under ett antal år att få ut denna karta. Att få människor som är inne i den gamla verksamheten, de gamla behandlingsmetoderna kan man säga. Att förstå skillnaden mellan metoder och kartor. Och det går väldigt trögt, det är väldigt svårt. Och därför vill jag läsa upp ett litet, eller jag vill att den här videon ska vara ett öppet brev till Göran Hägglund i första hand, men också till många andra som sitter på beslutande funktioner inom den psykologiska världen och inom missbruksvärlden. Jag vill inte att det ska uppfattas som någon form av bitterhet, för det finns inte, utan jag ser det som en process, men jag ser också omöjligheten i att nå ut på något sätt. Så jag kan känna en viss frustration. Att det verkar som att det nästintill är omöjligt att nå ut med en innovation eller en uppfinning inom psykologins område om man inte har rätt titel eller befinner sig i forskningsvärlden själv på något sätt. Ja, eller är politiker som kan göra något. Men jag upplever samtidigt att även dessa människor är otroligt, eller har otroligt svårt att kliva ur sina gamla föreställningar och ta emot något nytt. Och det kan finnas olika saker, orsaker till det. Så jag vill att den här bristen måste uppmärksammas, och metoden som jag har tagit fram, som egentligen är en karta som kan omvandlas till en optimal metod, verkligen uppmärksammas och tas på allvar, och på något sätt så måste det forskas mer kring den. Om något är skapat som skulle hjälpa 50% fler att bli fri från komplexa livsproblem, borde inte någon reagera och agera då? Det är min fråga. Kan det vara 50% då som jag menar att en karta kan lösa av livsproblem, missbruk, olika psykiska problem? Jag tror att det är väldigt rimligt och sannolikt. Kartor ger otroligt stora möjligheter till det som komplexa metoder inte kan vare sig ordna eller skapa en enkel väg för. Det är en naturlag helt enkelt när det gäller komplexitet. Jag ska läsa lite från, jag har också skickat ett öppet brev till Göran Hägglund och lagt ut det som ett pressmeddelande. Jag ska läsa lite från det brevet och kanske kommentera lite ytterligare. Jag har under tid försökt få både lekmän och sakkunniga att förstå det absolut nödvändiga behovet av en överblick när komplexa livsproblem ska lösas. Missbruksproblem och andra komplicerade psykiska problem kan helt enkelt inte lösas utan en överblick. Karta. När jag säger att det inte är möjligt för flertalet är det ingen gissning, utan det stöds av de principer, naturlagar, som gäller för oss människor i komplexa frågor som ska hanteras eller lösas oavsett form eller verksamhet. Och trots att jag då har försökt på alla möjliga och omöjliga sätt att få ut den här metoden, jag har förklarat, trots en vetenskaplig utvärdering, kritisk granskning, det var en liten utvärdering i för sig, men den visar trovärdighet till metoden och till mig. Den visar också, och det är en väldigt viktig information, den visar ovanligt snabba processer. Och snabba processer, det är något som hör till kartor, inte till behandlingsmetoder utan överblick. För det är otroligt långsamma processer. Trots mycket trovärdiga sakkunniga, Per Larsson, beteendevetare på Previa, har satt sig in i metoden. Och han är den enda sakkunniga som verkligen satt sig in i metoden. Och han backar upp mina tankegångar fullt ut, skulle jag nog kunna påstå.
Trots att jag har spelat in cirka 30 förklarande videos. Ja, jag har förklarat på alla möjliga olika sätt. Och jag har försökt spela in en ny video varenda gång jag kommer på ett nytt sätt att förklara. Så det finns, de kan låta väldigt lika, men det finns alltid lite olika detaljer i dem. Trots cirka 60 förklarande pressmeddelanden, samma sak där. Jag har skrivit på olika sätt och vinklat och ja, försökt förklara det enkla. För det är ju otroligt enkelt det jag visar, men det är otroligt svårt att förklara. Trots konkluderande intervjuresultat och klienter som styrker den vetenskapliga utvärderingen. Det kan man hitta på min webbsida, tedestrandmetoden.se. Trots en utvärdering som jag också har gjort av en 3-dagars terapi här senast, en av flera, som visar resultat som gamla metoder omöjligen kan uppvisa. Trots att jag när som helst kan förmedla direktkontakt till klienter som med tydlighet kan bekräfta det jag visar. Och trots att jag är beredd att visa i detalj hur det fungerar för vilken sakkunnig som helst som vill och kan göra skillnad. Jag vill givetvis att det ska vara någon seriös som är intresserad av att hjälpa till. Trots allt detta så är reaktionerna obegripligt svaga och intetsägande. Vad är det som gör att i synnerhet sakkunniga väljer att hålla fast vid det som bevisligen inte fungerar så bra som man skulle önska, utan många gånger är kontraproduktivt vid en närmare granskning? Kan det vara så att de flesta är så fast i det man tänker och gör att man inte kan se sannolikhet och skillnad? Eller har många en så stark prestige att inte ens människoliv hindrar från att hävda sin egen ställning och sig själv? Eller kan det vara så att ingen kan förstå att kartor kan skapas inom psykologins område, eftersom det aldrig tidigare har funnits en karta som visar hela helheten på en enda bild? Eller är vi så snäva och så fast i vårt präglade tänk att vi tror att det som är validerat är det enda som kan skapas och är normen för all framtid? Ja, den frågan är otroligt viktig att reflektera över, dessa frågor. Därför att jag möter alla dessa kombinationer av olikhet när jag försöker föra ut metoden. Och de flesta backar. Och vad har då forskningen i så fall för uppgift? Det kan ju inte vara så att man bara har i uppgift att flytta omkring gammal skåpmat med nya miljoner, miljarder, som då kommer från verksamheten själv. Eftersom verksamheten själv har ju ingenting nytt, utan man har bara det gamla som man gör än mer komplicerat genom att tillföra nya detaljer, nya utredningar, nya vinklingar. Och så att dessa metoder som redan är för komplexa blir bara mer komplexa. Och när något nytt uppenbarar sig så är flertalet så fast i den gamla normalvetenskapen som finns att nyheter inte vare sig kan eller får slinka igenom den gamla paradigmbarriären. Frågorna är många och jag söker svar. Jag utmanar var och en som lyssnar på detta och i synnerhet och Göran Hägglund. Och som den högsta ansvariga så hoppas jag att Göran Hägglund en stund släpper sin gamla föreställning och ger det jag visar en chans. Och att man tar till sig den sannolikhet jag visar. För det är faktiskt väldigt sannolikt det jag visar. Och jag önskar att människor som har makt att hjälpa människor i liv och som är på väg mot sin egen död, att man verkligen hjälper till. För jag tror att de som lider och är på väg mot sin egen död på grund av svåra problem, de har inte råd att vänta på politiker och andra sakkunniga som först ska hävda sig själva i en process av avstängdhet. Lyhördhet är nyckeln till stora förändringar som gynnar flertalet. Det som inte är uppfunnet, det kan vi inte kommunicera om.
Och vi kan inte relatera till det. Och det är därför det är så otroligt viktigt att vi då släpper taget en stund. Och verkligen lyssnar och försöker se den egna. Frågorna ställs till dig, Göran Hägglund, i första hand. Det vore fint om du svarar människor som lider på ett ohyggligt sätt. Och människor som är på väg att dö. De kommer att påverkas av ditt svar. Och agerande i denna fråga. Lämnar du inget svar utifrån det jag nu visar? Ja, då är ju det ett sätt att ta ställning att ja, egentligen att du kan, du vill eller kan inte ta in det här nya. Och gör därför ingenting. Och det är nog kanske inte helt okej. Och hur mycket sannolikhet behövs för att ansvariga ska ta detta på allvar och agera med insatser för mer forskning och utvärdering? Vem är ansvarig? Jag har inte ställt något, ställer inga krav på att man ska börja använda det jag säger direkt. Men jag har ett krav, och det är att man verkligen jobbar med att utvärdera det här. Därför att jag har redan så pass bra resultat. Så att ja, det måste helt enkelt utvärderas mer. Sannolikheten är så hög. Och det jag också vill uppmärksamma, som jag sa tidigare, det är att det är nästintill omöjligt att hitta en konstruktiv väg för en ny innovation inom detta område. I synnerhet om innovatören inte är akademiker och har de rätta kontakterna. Jag vill avsluta med en önskan och förhoppning om att få svar på de här frågorna. Jag har också skickat det här brevet via mail via registrator till Göran Hägglund i regeringskansliet. Tack för mig.